That leaves me no choice. The Legion has spoken. Oh, fuck! Oh, fuck! Det var det kort! Okej, ja, vi kör igen, kom igen, vi kör igen. Åtta, nio, tio, hittar igen nu då. Nu ska det vara, nu, elva. Nej, det här är inte... Nu kom vi in och det lär inte vara... Kaos! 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 Vad var det jag sa? Kaos! Vad var det jag sa, boys? Ja, du är jätteklart. Oh my god! Oh my fucking god! Nej, det var bara en vanlig tid. Hallå, fan! Vem är det som Friends är? Det är jag! Vi är Friends i fucking för evigt än! Ja, du är för evigt i Friends. Ah! Dör inte bara. What the fuck? Ta han! Ta han den jäveln! Ah! Då ta han då! Jag går inte ner i, ni kan ju inte döda mig! Ta han! Jag har glömt slipa kniven bara. Nej, vi gör Vänta, slå inte på mig, slå inte på mig, Felix. Jävlar, jag kan inte slå. Men snack, jag var nästan färdig med. Jag slog för att han slog. Jävla lekstuga. Ursäkta. Alltså, vänta, hörni, lyser det framför mina fötter? Jag tycker det är kul att du säger, lyser det framför mina fötter. Vem fan är du? Jag är Legion! Alltså, jag ger upp! Jag har vanliga armarskil, by the way. Åh jävlar! Backa och slå då, det är bra. Jag blir bländad av det där. Va? Jag blir inte bländad. Så om jag lyser dig, vad händer då? Ingenting. Och om jag lyser på dig? Ingenting för mig. We've done a pretty good job so far. Här, vi står här, allihopa här. Säg cheese. Cheese. Okej. Alla redo? Right, here we come. Tre. Hej då! Nej, jag missade. Vänta! Men fan tog jag vägen? Fan, det är en sippig. Sätter du pelletsarna allihop? Ja, kom hit pelletsarna. Klåna och gå in samtidigt. Kan du släppa pallen nu? Ja, det kan jag. Ska jag testa? Ja, kör. Gud, två, ett. Oh. Oh, en stund! Oof, that was close. Let's get out of here. Du är så jävla seg! Backhook, det är sista dig. Backhook. Ja, då vill jag att vi tackar för den här... stunden då. Och vi gör det med att offra en Dwight. Ja. Swedish clap. Oj, jag fick ett ruthless killer va. Jag fick ett achievement. Nej. Ja, just det är ju nytt, ja, jag pippa. Woohoo. Save.